8 idoler gav verkligen allt på den här scenen med sina drömmar som insats. Och nu ska 8 bli 7. Nu är det dags faktiskt. Nu ska vi ta och avgöra en gång för alla vilka som ska få följa med på en fortsatt idolresa. En resa som kommer ta oss till vår arenaturné och så småningom till Globen. Och nu handlar det om att ni ska rösta fram era favoriter. Mina favoriter, för slussen stänger om bara någon minut nu. Under tiden ska vi ta och lyssna på någonting nytt av och med Peter Jöback. För han har nämligen gjort en skiva som handlar om en, ja vad ska man säga, en typ av underhållare, entertainers. Franska estradörer har imponerat och inspirerat Peter till detta. Jag har dig nu heter låten. Vi välkomnar ännu en gång på scen Peter Jöback! Jag älskar dig. Jag lämnar allt jag har om du vill vara med mig. Vi går, går härifrån. Vi går någonstans där det är tyst och ingen tittar på. Jag vill bli kysst. Jag vill känna febern rinna ut i blodet. Jag vill släppa allt och svepas med i floden. Våra hjärtslag de ska eka över. Jag har dig nu. Jag har dig nu. Du känner karisma. Du känner två stjärnor. Hallå.
finns ingen medicin. Jag är din, jag älskar dig. Vi håller om varandra medan giftet sprider sig. Jag vill vara hög, jag vill känna febern rinna ut i blodet. Jag vill tappa kartan i den runt i skogen. Jag vill ut på öppna havet utan grådet. Jag har dig med. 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 Jag lämnar allt jag har om du vill vara med mig. Vi går, går härifrån. Ta med mig hem i stan och slå sönder telefon. Jag vill vara sjuk. Jag vill känna febern rinna ut i blodet. Jag vill tappa kartan i den runt i skogen. Jag vill ut på öppna havet utan blodet. Lycka till, Peter! Hämtat från nya plattan Var det där musik. Och nu hör ni, ja, nu har vi spänt bågen ikväll ordentligt och de levererade ju så det stod härliga till våra idoler, men nu ska vi också få domen. Det är dags nu för stundens allvar. Vi har räknat rösterna och vi har ett resultat. Ja, här har vi de åtta. Det är alltid lika jobbigt det här momentet. Men nu är det dags. Den första att gå vidare i Idol 2011 är... Amanda Persson! Never know how much I care. When you put your arms around me, I get a fever that's so hard to bear. You give me fever. Och den andra som tar sig vidare den här kvällen är... Den tredje som tar sig vidare i Idol 2011 är...